Certifierad CEO tar avstamp i en omvälvande tid med snabba förändringar och en stark digital utveckling. Vi kan inte lösa dagens problem med samma tänkande som när de skapades. Inte heller kan vi ta oss an framtiden med gårdagens synsätt. Jag heter Stefan Hemstedt. Jag är grundare och rektor för utbildningen Certifierad CEO. Utbildningen omfattar nyckelområden inom både IT, verksamhet och personlig utveckling. Och tanken är att de här tillsammans bildar ett starkt kunskapsfundament för dig som siktar på att bli framtidens CEO. Vi tar upp nya tankesätt och lösningar för styrning och samverkan, vilket är absolut centralt för att stödja den digitala transformationen. Vi lägger också stor vikt vid ledarskap och kommunikation för att ta dig till en ny nivå i din förmåga att etablera relationer och nå fram till dina målgrupper. Och det kan vara din organisation, det kan vara kollegor, partners, verksamhetsledning, styrelse och annat. Du lär dig också att samtidigt leda det operativa arbetet, det strategiska arbetet och driva innovation. Och det är ett måste för en modern CEO. Kvaliteten i leveransen, det kommer alltid vara en grundsten i verksamheten. Och den måste ju hela tiden förädlas, utvecklas. Och strategi och innovation, det är ju viktigare än någonsin i osäkra tider för att stödja en verksamhet i snabb utveckling. Och det här och mycket mer, det lär du dig på Certifierad CEO. Du träffar också några av Sveriges allra bästa lärare inom sina respektive områden. Man kan säga att det här är ryggraden i utbildningen. De får toppbetyg av deltagarna både för användbarheten i det de pratar om, men även för deras engagemang och prestation. Utbildningen bygger på senaste forskningsrön, bästa erfarenheter och best practices. Och jag håller hela tiden utbildningen uppdaterad för att den ska reflektera behoven som vi ser i en föränderlig omvärld. Sist men inte minst så blir du också del av ett mycket uppskattat nätverk av både lärare och av andra deltagare. Certifierad CEO står för inspiration, kunskap och nätverk. Och jag jobbar väldigt hårt för att vi ska leverera på det.